Idag ska vi förbereda inför Winnies födelsedag. Eller hur, Winnie? Ja, happy. Hur många år fyller du? Winnie. Joho, hur många år fyller du? Fyller 2 år. Vänta, mamma måste hämta mobilen så jag kan kolla en grej. Oh, nu fick jag en sammandragning eller föreverk. Jag är i gravidvecka 39 idag. Det börjar närma sig. Var är min mobil? Bebisen ligger ju väldigt långt ner i magen, så vi får se om det är dags snart. Men alltså, jag kör på som vanligt. Jag är såhär hemma med Winnie, jag jobbar, jag fixar, jag går promenader på typ en timme. Men, jag vet inte. Men det känns bra den här gången i slutet av graviditeten. Jag känner mig liksom stark och allting. Så det båda är gott inför förlossningen. Vad är det? Vad är det? Men början av den här vloggen är lite snabbt i samarbete med Chiquelle. För de skickade hem ett paket till mig med kläder. Och det här är superbra inför förlossningen. Jag behövde verkligen det här. Ser ni det här mjukisättet jag har på mig? Jag är ju höggravid och det funkar jättebra. Jag önskar att jag hade haft det här sättet hela graviditeten. Mamma, kolla. Ja, kolla. Som ni ser, det är... Ja, min mage är ganska stor nu. Det är jättestretchigt. Det är storlek medium jag har. Jag hade till och med kunnat ha det i small. Så om ni själva är gravida och funderar på det här sättet, då kan ni nog köpa er vanliga storlek faktiskt. För jag gick upp en storlek. Jag tänker så här, kanske att jag åker in till förlossningen med det här sättet. Eller så packar jag det i BB-väskan och åker hem i det här sättet. Eller åker hem. Det var ju en överdrift. Jag ska se om man kan se. Jag vet inte om man ser. Men här är kyrkan. Och bakom kyrkan ligger sjukhuset. Så åker hem. Det är ganska nära. Men om ni vill handla någonting på Chiquelle så kan ni använda koden LINA15. Så får ni 15% rabatt i 5 dagar från att jag publicerade den här videon. Det gäller på allt utom rea och beauty. Men jag har faktiskt fått hem 2 plagg till som jag ska testa nu. Och alltså egentligen vill jag ha det här mjukisättet, men jag kanske ska faktiskt packa ner det i förlossningsväskan redan nu. Så här ser det ut. Alltså det här är så skönt. Jag önskar att verkligen att jag hade haft det här hela graviditeten. Och nu kan jag inte ens ha det i slutet, för jag måste nog packa ner i förlossningsväskan. Och vet ni, jag har inte ens packat BB-väskan än. Så det måste vi göra ikväll. Jag är som sagt i vecka 39. Och kan få barn när som helst. Varför har jag inte packat förlossningsväskan? Just det. Nu till att visa de nästa plaggen. Har du bajsat? Ja. Har du skådespelare? Jag är skådespelare. Ja, du är så bra skådespelare. Nej. Nej. Här är nästa plagg, den här toppen. Och som du ser funkar bra när man är gravid och kommer funka jättebra efter också. Jag tänker det är nog även lätt att amma med den här eftersom att man kan knäppa upp. Jag ska ju göra ett... Winnie, älskling. Ja. Vad gör du? Oj. Jag tänkte säga att jag ska försöka att amma den här gången. Förra gången blev det ju inte så på grund av att Winnie föddes med gomspalt. Winnie, snälla. Alltså, jobba hemifrån med små barn är inte lätt. Bara så ni vet. Ja, som sagt, jag ska göra ett försök att amma den här gången så får vi se. För mig känns det ju typ mer naturligt att inte amma eftersom att jag inte gjorde det sist. Men jag ska göra ett försök så får vi se vad jag tycker om det. Men ja, jättesnyggt när man är gravid till typ en hög kjol så här eller vad som helst. Men kolla in det här plagget då. Alltså hur mysigt. Det här är sista plagget jag tänker visa upp för idag. Och ja, så här. Det är lite oversized, men jag tog också en storlek större än min vanliga storlek. Och funkar bra nu innan graviditeten, eller innan graviditeten, innan förlossningen. Man kan knyta upp den här, så kan man knyta upp så den är längre.
Men jag vill ha den lite så här nu över magen. Jag tycker det är fint när man ser magen. Så, alltså hur mysig. Ja, som sagt. Det var allt jag hade att visa upp. Använd koden LINA15 om ni vill shoppa någonting. Så fortsätter vi med dagen. Jag vet inte om ni märkte det förresten i min förra vlogg. Att helt plötsligt hade jag en annan frisyr. Jag har klippt lugg. Nu syns det inte så bra just nu för att jag har inte så fixat hår. Men jag fick helt plötsligt för mig lite spontant att klippa håret själv mitt i natten i badrummet. Så jag gjorde det. Ja. Winnie, kan du komma ett tag? Ja, vi ska gå och handla på riktigt snart. Kom! Kom, älskling! Ser jag ut som en nalle? Ja, känner mig som en nalle. Winnie, vill du berätta för den som tittar? Varför har du håret i ögonen? Det kommer det. Ja. Winnie tycker om det. Jag har fått lite frågor så här. Om ska ni inte klippa Winnie och bla bla. Men hon tycker om att ha, ja, hon vill gärna ha så här. Eller hur? Du är lite knäpp och knasig. Oj. Jag sätter mig lite. Ja, som sagt. Winnie gillar att ha håret i ögonen. Jag vet inte. Jättekonstigt, men det är hennes val, tycker jag. Om hon gillar det så ser jag ingen anledning varför vi ska klippa håret. Hon har ända från när hon var jätteliten bebis, eller så hon har ju haft ganska långt hår. Och så fort hon typ kunde greppa håret så har hon gjort så här liksom. Så jag vet inte. Hon gillar det. Men som sagt, jag tror att vi måste handla lite grejer. För Winnie önskar spökfest på sin födelsedag. Och hon fyller 2 år snart. När jag spelar in det här är det torsdag och hon fyller år på söndag. Alltså Winnie är inte så mycket för sötsaker, men det enda hon typ gillar är morotsmuffins på espresso. Så jag tänkte att hon ska faktiskt få det på sin födelsedag. Eller inte från espresso, utan jag tänkte försöka baka morotsmuffins som ser ut som spöken då. Så jag kombinerar det lite. Så jag hoppas att det blir bra. Så jag måste handla till det. Jag ska nog inte baka i den här videon, men vi handlar till det i alla fall. Så den här bloggen blir väl lite förbereda inför Winnies födelsedag och förbereda inför förlossningen. Som sagt, har inte packat. Jag kom på nu så här bara, oj, jag måste tvätta amnings-BH och sånt. För att det hade jag helt glömt bort. Bara för att förra gången ammade jag ju inte. Och ja, men då tänkte jag inte på det helt enkelt. Jag har tvättat alla bebiskläder och grejer. Men inte sånt. Så det håller jag på med nu. För det kan ju vara bra att ha med. Och jag står här vid fönstret och spanar igen. Tror ni, när förlossningen sätter igång, att jag kan gå till sjukhuset? Det var ungefär så långt jag gick sist när jag födde barn i Norrköping. Nu är vi ju i Västervik, för de som inte vet. Och ja, som sagt, det ligger bara här borta. Jag ser ju, jag ser förlossning, eller jag ser fönstren till BB här faktiskt. Så jag ska vara en BB. Ja. Och sen också, jag hoppas ju att Tobias får följa med till förlossning och till BB. Just nu är det så här att ens partner får det. Men det kan ju ändras snabbt i dessa tider. Jag hoppas det. För som sagt, jag är ju lite traumatiserad från min förra förlossning. Och jag vill verkligen inte föda utan Tobias. Jag förstår att han inte får följa med om han har förkylningssymptom eller någonting. Men jag är så rädd för att han inte ska få följa med. För det är ingen annan jag heller känner att jag vill ha med. Då kan jag föda själv. Men lilla
Winnie leker i bebissängen så. Winnie, du vet, när bebisen kommer, då ska bebisen sova där i. Jag får låna den, återbädden. Ja, du får låna den. Men sen när lillebror kommer, då får lillebror sova där i. Och du får nog låna sängen också. Men som alltså sagt, jag är faktiskt jätterädd för att Tobias inte ska få vara med. För om jag ska vara helt ärlig så känner inte jag mig så här 100% bekväm med det här sjukhuset heller. Personalen verkar jättebra och så, men det känns mycket mer omodernt. Och man hade inte ens en toa inne på sitt förlossningsrum. Förra gången hade jag världens bästa förlossningsrum. Vi hade så här ett jättestort rum, badrum och allt möjligt. Men ja, för jag hade ju så himla ont också. Och sen om jag känner så nu, ska jag gå ut i korridoren och kissa? Och sen om inte ens Tobias, men nej, jag hoppas inte. Alltså, jag är jättenervös över det. Fast alltså, jag klarar det får jag tänka. Det är klart att jag klarar det. Men jag får utgå från att de får följa med. Och sen på BB, jag tänkte så här, är allt bra med mig och bebisen? Då tänkte jag att vi går hem ganska tidigt och sen går tillbaka för kontroller. För som sagt, vi bor jättenära och infektionsrisk och allt sånt här är ju mindre hemma. Så att BB spelar väl inte lika stor roll. Winnie har varit så jättegullig. Hon har sagt flera gånger till magen. Hej bebisen, längtar efter du kommer ut bebisen. Men som jag sa så är jag ju väldigt pigg och så i kroppen. Men de senaste dagarna har jag varit så trött. Alltså sovtrött liksom. Och ont i huvudet. Men jag har järnbrist som vanligt. Jag har järnbrist hela tiden. Jag tar ganska mycket järntabletter och tillskott och grejer. Men alltså jag vet inte vad som är jättelågt och vad som är normalt och så. Men nu hade jag 101. Förra gången hade jag 103. Och ja, det är säkert därför. Jag vet inte vad jag ska göra för att få upp det. Jag vill ju inte ha dåligt järnvärde när jag kommer in till förlossningen. Men det lär jag väl ha. Så förlåt att jag bara ligger och slappar och babblar nu. Men som sagt, lite trött. Men inte i kroppen, som tur är. Det hade varit väldigt jobbigt om jag kände mig jättesliten i kroppen. Och sovtrött samtidigt. Vad gör du? Vi skulle ju göra gipsmaga också i förra veckan som vi gjorde med Winnie. Men vi har inte hunnit. Undrar om vi hinner göra det ikväll kanske. Eller kanske imorgon. Imorgon så ska vi faktiskt, om inte bebisen har kommit än, ha våran sista egen tid innan bebis nummer 2 kommer. Så Winnie ska faktiskt sova över hos farmor och farfar. Det har hon aldrig gjort helt själv förut. Vi har testat en gång. Och då sov jag och Tobias i huset bredvid. De har ett litet hus på trädgården. Och där sov vi. Och sov Winnie in hos dem. Som att för att vänja henne lite. Men nu tänkte vi testa att hon sover helt själv. För så kanske det blir under förlossningen till exempel. Och då ska vi ha våran sista egen tid. Ever. Nej. Men sista innan bebis nummer 2. Det förvånar mig inte då så här. Om bebisen kommer födas just den dagen. Bara för att vi bara, nu ska vi ha vår sista egen tid. Och vi tänkte liksom, det var Tobias idé. Han tänkte på när vi först träffades. Då bodde jag i min lilla etta i Norrköping mitt i stan. Och då var det jätteofta vi bara låg i sängen och kollade serier och ja, men så. Så att det tänkte vi göra. Och vila upp oss innan tvåbarnslivet. Men jag är taggad.
Undrar när vi ska avslöja vad bebisen heter. Eller ska jag vänta tills bebisen har fötts? Vi har ju namnet. Det börjar på F. Det börjar på F kan jag säga. Så får vi se. Nu är vi på väg till affären. Och när jag går så har det börjat stråla ner i ljumskarna så här. Jag vet inte vad det beror på. Men det känns som att det är för att det börjar närma sig slutet av graviditeten. Och Winnie fyller på söndag som jag sa. Och jag hoppas inte det blir samma födelsedag. Det skulle vara så tråkigt om bebisen föds på Winnies födelsedag. Så vi inte kan fira henne. Då får man fira henne någon annan dag. Det här året. Men man vill att de ska ha två egna dagar. Men vi får se. Men här är alltså sjukhuset. Där borta är typ förlossningen. Och där är kyrkan och på andra sidan bor vi. Tror ni jag klarar av att gå till förlossningen? Jag hoppas det. Det känns ju bökigt att ta bilen, den korta biten. Men som sagt, vi får se hur jag mår. Anna får Tobias springa till sjukhuset, hämta en rullstol och skjutsa mig. Okej, lite tvärkast. Jag glömde att jag vloggade så jag filmade inget när jag handlade. Nu har jag handlat i alla fall. Och jag kunde gå helt obehindrat så här jättesnabbt och inga problem. Men sen nu helt plötsligt så började det stråla ännu mer ut i ljumsken. Så jag måste gå hem känner jag. Alltså det strålade så pass mycket att jag haltade liksom. Jättekonstigt. Men det jag tänker är antingen är det väl foglossning. Men jag har knappt haft problem med det någonting så jag vet inte. Det har jag bara haft bak i ryggen i så fall. Och, eller så är det att det trycker på någon nerv när bebisen trycker neråt. Ingen aning. Men jag tänker att jag går hem nu. I alla fall. Vi har uträttat lite ärenden. Oh, så vi har handlat på två affärer. Gått till en second hand affär. Och även hämtat ett paket. Men jag har ett paket till att hämta. Men det är typ så här 25 minuter härifrån. Så det orkar inte jag göra just nu. Vi går hem. Oh, alltså nu strålar det ner i underlivet också jättemycket. Alltså är bebisen på väg ut eller? Jag vet inte. Vi får se. Hur många gånger har jag sagt vi får se. Men ja, vi får verkligen se. Oh, det ska bli skönt när vi slipper de här trapporna. Hör du, ditt kadaver. Ta en järntablett, tagga till och packa förlossningsvästen. Västen? Nej, västan sa jag faktiskt, som jag menar. Åh, väskan. Ta en järntablett, tagga till, gå och packa förlossningsväskan. Åh, jag är trött. Mm. Jag vet. Bassängen! Okej, vet ni vad? Det blev lite hektiskt. Winnie har hunnit fylla år och allting. Och jag kunde slash han inte filma. Tyvärr. Men jag insåg typ att allt jag skulle göra i den här vloggen gjorde jag typ inte. Men vi har gjort gipsmagar nu. Och här är de. Så här ser de ut. Och det här är faktiskt den här graviditeten. Och det här är med Winnie. Som ni ser, den är mycket mer så här utstickande än min graviditet nu. Eller så här, magen stack ut mer med Winnie. Och jag tänkte snabbt också bara packa förlossningsväskan. Winnie sover och Tobias är på gymmet. Men vi har lagt ihop lite grejer här så tänkte bara göra det lite snabbt. Vi fick en väska här av Tobias föräldrar faktiskt. Och jag ska packa i den nu. Och jag tänker ju då ta med det här
mjukissättet. Och vi ska ta bort lappen. Känns skönt att ta på sig något mjukissätt efter mamma har fött barn. Sen har jag snabbt lite amningslinne. Jag kanske tar ett svart och ett vitt. Jag har inte planerat att stanna där så länge, men man vet ju aldrig. Skulle det vara så att vi stannar där längre får Tobias springa hem och hämta. Två amnings-BH:ar. Det är sådana här jättemjuka från H&M. Får köpa liksom finare sen. Tänker jag. Strumpor, sköna trosor. Filt till babys. Jag visar bara lite snabbt här nu. Outfit till babys. Har en från Lindex. Mini Rodini byxor, jättesmå. En jätteliten mössa, kolla vad söt. En annan mössa, den här hade vi till Winnie på BB. Så jag tänkte att det kunde vara kul att ha samma på bebisen. Den är från Lively. Vi har även med pyjamas från Lively, hade vi till Winnie. Tofsor och den här bodyn. Det här var Winnies första outfit. Först tänkte vi så här, ja, men det får vara Winnies första outfit. Och så sparar vi den bara till henne. Men nu tänkte jag att det kanske är kul att ha med den här till förlossningen också. Så jag tar med den. Så får vi se vad vi känner. Om vi vill spara den som Winnies första outfit. Eller om vi ska ha den faktiskt som första till båda barnen. Får se. Packa med den i alla fall. Så har jag valet sen. Den här tyckte Winnie att jag skulle ta med. Eller att vi skulle ta med. Från Polarpiret. Vi får se. Jag vet inte om vi behöver ha med en sån. Sen har vi pyjamasar från Lindex. Jag tycker det är bästa barnpyjamasarna. Den här ville Tobias som är. Med fötter. Det är ju alltid smidigt. Små vantar från Polarn och Pyret. En mössa från Elodie Details. Den här ska vi ha med. Den här åkte Winnie hem i. Så tänkte att bebisen kan åka hem i den också. Eller åka, gå. Kanske till och med ska bära bebisen hem. Det är så nära. Sen har med en outfit i storlek 44. De andra är storlek 50. Ett par strumpor. Och en till body. Nappar tänkte jag ta med. Två olika. Sen snacks. Majskakor. Alltså jag visste verkligen inte vad jag skulle ha med för såna här grejer. Men någonting är ju bra. Tobias vill ha med en energidricka. Och jag tar en cola. Vet inte om jag kommer vara sugen på det. Men lika bra ha med en fall. Här också med en festis. Och kexchoklad. Och just det. Så här amnings... Jag vet inte om man får såna här på förlossningen eller inte. Men ja, nu är det fullt så jag tror inte vi kan packa med mer. Någon outfit till Tobias kanske också. Men jag tänker att det är det. Nej, såklart måste jag ha med mig något att smörja läpparna. Och så ska vi ha mobilladdare och såna grejer. Men det packar jag ner sen. Säkert glömt något mer, men då kan ni... kommentera om det är någonting ni kommer på som jag måste packa. Och så att jag är vilka 40 nu kan föda den som helst. Jag vet inte varför jag inte har gjort det här tidigare. Men jag hoppas i alla fall att ni har en superduper bra dag. Så ska jag ta och redigera den här videon så den kommer upp. Sen så kanske vi, vem vet, måste åka till förlossningen. Ha i alla fall en superduper bra dag. Så här så ses vi. Puss, hej!